inte står här inför allas våra ögon, inte leder oss vid handen, inte ser rätt igenom oss och dömer vad i oss som måste förkastas och vad som duger in i evigheten. Den tid då han lever fördolt i våra hjärtan, i prästens röst och välsignande hand, i brödet och vinet. Det stod läger i Refidim, men där fanns inget vatten att dricka för folket. Då anklagade de Mose och krävde att han skulle skaffa dem vatten. Varför anklagade ni? Friheten kräver sin tribut. Vore det inte bättre att vi vore kvar i fångenskapen i slaveriet i Egypten än att vi ska gå under den gården det finns i den här kyrkan? Lite högre upp finns de som nyss har gått före oss. Bilder av dem som nyss gick före. Sådana som Mia och andra. Ja, som märker. Ty han är god. Evigt. Bara hans ord. Amen. Låt oss stämma in. Thank you.
försommardag. Och vi kan väl egentligen lyfta glasen redan nu och känna oss välkomna till den här högtidligheten och det här minglandet och lite trevligheter i trädgården. Så vi lyfter vårt